Lägger dig i grillen. Det är så jävla mycket skott också, så kan jag ju bara... Det kan jag inte. Kommer upp! Det är... Fuck! Där också. Ja, jag vet. Jag ser inte. Det kommer en bil. Det kommer inte en bil, det kommer ju för fan hur många som helst! Ja, jag gör det just nu, så att, ja, med mitt skrik och allt. Det är ju godis kvar där uppe. Har du någon first aid eller något eller? Jag måste ta aktivera den jävla funktionen i grafikkortet sen. Xbox, record that. Xbox, suck my dick! Xbox. Oh god! Vart? Woooo! No! Hur många fick du? 5! Nice. 5-5.